plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho. The Mario pork chops. Okay. Do. Gotta order batches, hunky. I'm baking in the rain. Bacon and oh wait, it's not good. I'm bacon. Too late smashed neck, Esbern. Men efter för prepare reparations. Till att jag hatar såna att och där lätt att stunt med chamar. Oh, Lätt att stunt med chamar. Three little piggies. Jag följer en kist och men vad du ska lite. Three little pigs went down. Jag har brukt en stack av sand till att jag kontribuera allt det. Vad är det bara? Ja, 2 år. I have stack. Consider möjligt. Oops, I should. Last pork. Nej, jag vet inte hur strömsen stör. Han är för trångt. Det var en klaustrofobi, okej? Okej? Right. Right. Men vet. Hej, George. Du. Tänk att stå i dröjen nu. Alright. Ska vi köra en sandbunka väck som är bara framför huset? Ja, det. Sure do. Jag har stein. Är en stein, Jolle? Jumma på spöka. Vi har dem. Okej. Att köra den spöka. Ja, alla kör den där spöka. Ja, pass. Jag ska inte själv spöka. Oh my god. Alla kör den där kako. Yep. Alla alltid kör den där daddies. Pew. Oh. Parents back. Oj. Two horseback. There we go. Nu är vi klara att search for treasure. Treasure, Lewis. Treasure. No, från där jag ska. Här ska vi. Vad är det? Oh. Jag får lägga dräbba skrusen och små. Go ahead. Don't mind if you did. Sagt man kan säga boxar där är nu. Sagt man kan säga boxarna vän. Jag får boxa. Hur du tror inte steina efter? Nej, jag får ju dem bara. Det är öjligt. Okej, ge en stone pickaxe. Bara så vi tar det. Make a stone pickaxe. Jag får köra
kisten utanför så att hon stjäla från oss. Det kan det göra. Delicious pork chop. My. That will keep him safe. Safe and sound. Och börja nu. Yeah, it is. Wait a minute. Just över lite lätt. Oh shit. Oh, it actually just... Ah, damn it. Stuck to det. Här. Så. Gå över. Alltså it's edge to each other. Yep. Here's my only son. Well, där Snart blir framtiden alla Axel Parsvaggings Knights. Nu kan Captain han är på. Dun dun dun. Eller en ulv. Det är just en glatt där. Boxa säger. Boxarna säger. Där ju grejer och putter tog jag inte rasist. Okej. Tog jag lider jag säger med klockan om rasist. Ahoy there, creeper! Hello! Ahoy! Hello! Creepers är snett ju. Det är lätt att små i shit mer, men så redan de mot mig. Oh my god, jag får en ulv. Färd ner i vattnet. Okej, men... Det ser ska bäst. Creeper! Nej, jag kan få något druckna på, ja. Kom här, creeper! Vad helvete, kan du köpa en film? Hello! Vi drucknar creeper shit. Jag trodde att druckna jag visste det. Hej! Jag kan bara slå honom i vattnet. Hej! One step closer to TNT. One step closer to TNT. Jag vankar min flintlock pistol. Oj! Oh, jag kan in. Oj! Would you look at that? Oh, wait. Eight. Oh nej, jag hoppas det var signal för Zimbabwe. Huh? Parsvaggings Knights. Yeah. Jag gör det rädd för det här kapet. Så, är därför Fista, we all know they come from those cold European countries with the tall blonde women. Oh, okay. Och så är störn från Pelka till Zimbabwe. Från Ghana. Holland. Oh, okay. Ja, okej. Tack förklarar då. Zimbabwe. Det runt ju undan de där hemlösa tentasvinn. Ja, det makes sense. That's okay. Inte hur ska jag runt och snacka med att jag har. Jag kan gå runt och säga. Nej, det var så grej purchase. Yes. Och här ser edgen till mat. Okay. Pass på att du inte tar det skiva. Ja. Det här är också rikt. Ah? Okej. Aj, wow man. Jag visste att ta det skiva. Så ska jag planka ut. Nej. Jag får komma att trä. Jag får det stora trä i veckan.
Challenge accepted. Esbern. Då jag visste att teckna ett skaiva. Så är det platsen, Esbern. Så är det platsen. Jag är. Dun dun dun! Åh nej. Jag var äntligen färdig i luften i min plattform. Åh nej, det är inte för jag. Jag är plats, okej? Nej, vänta. Goodbye, cruel world. This will be the last time you see me. Jag är färdig in i huset kommer och jag är färdig att äta. Alright. Och här får öxen av mig. Punch that tree down. Punch. Vänstra, högra, vänstra. Och jag menar, högra. Good morning, son. Du tog faktiskt just tänka mig igen. I will investigate. You will investigator. Så det är inte mest till det första ting. Så det är inte mest till det första ting som jag gör det, men ja. Wow! I'm fucking nice now. Wow! Okej, det första ting som du gör det. En ny kista. Yeah. Ta-da! Ding, ding, ding! We have a winner! Men jag får pröva att det här Magic the Gathering demo. Är du downloadat det? Downloada från nu. Jag vill inte pröva det. Det ser så gott ut, det är sjukt det där. Det ser genialt, men han lukar vanligt ut alltid. Det är en som ger det till det skiljer akkurat inte ett först där. Så vi ser, det är också hvis man spelar demo så lär man sig det. Det är för evigt du ungefär tv-spel. Tror demo är först. Andreas han Man först important thing longer. I don't give a damn! Men de flesta vet inte hur spel det är. Jag får downloada demo faktiskt. Wow, 5 items complete. 2 fortress updates. Ja, det är fortress updates. Mission kommer sälja störst, men pröva igen block. Det är västligt. Vi får köra på H-block. Jag ser inte. Okej, gå nå. Haha! It's just the edge. Nu, Kan du göra det? jag kan... Oh, shit. Ett pound sidan. Han sidan pounder spelar. Pounder ass. Men inte resten av annat. Som jag vet inte om vi får bruk för det, men... Det är switch up. Smackface. Och största shift till ett största i allt det är ju jag ligger glad. Du vill säga bättre plus för det sen i. Ja, jag fick mig. Badum. Jag har alltid därför det går med allt. Men det tar fighter vet eller. Alltså för nej. Jag har alltid vill någon lägga med till. Jag har alltid vill någon lägga med till för jag fiskar. Esbern kväll. Ulf. För box alla skrusarna innanför. Kan du där? Hej. För boxa där. Bara innanför så Ulf kan slå göra. Simon. Falcon punch. Det är lite rakt så. Oh yeah. Falcon punch. Ja. Jag räknar inte. Jag bor inte Langdrigið där ni kan slå det loss. Jag måste lägga tomt. Jag ska inte slå med en rock workshop. Jag ska ha Falcon punch.
Ja, nu. Sådan. There we go. Jeg mangler en. Mangler en. Where? It is stupid. Oh, I tror you slow on. But I thought that I'd hit him. Hit him. Oh, I slog rest there. Don't get him! Hur ska hon tonight då? Ja, den ska heta sharpshooter. Nej, han ska äta... Okej. Sharpshooter, Ska äta Shirley till att det är sensor och för shit. Ja, är det? Okej, jag ska heta Shirley. Shirley. Det är undrar så att kväta kommer vara sensor och det för det. Shirley? I don't know. Free to... What? Myra? Free to play spel? Myra? Where? World of Warcraft free trial, blah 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 blah. World of Warcraft now on Steam, blah blah. Nej. Very fair. Alice Madness returns. Alice.